innan vi börjar rita en häst som galopperar så ska jag förbereda mitt papper lite grann. Jag ska rita ut celler, alltså lika stora rutor. För vi ska rita 4 stycken hästar idag. Som är liksom olika steg i galoppet. Så här har jag ett A5-papper och jag ritar ut mått här. Exakt vilka mått det är, det spelar egentligen inte så stor roll. Men det hela beror på hur många hästar man ska rita. Och hur stora man vill ha dem helt enkelt. Vill man ha jättestora rutor så kan man ju ta flera papper. Och sådär. Men jag väljer i alla fall att på ett A5-papper så ritar jag upp 9 olika små rutor här. Och de linjer jag har ritat där, de som jag har ritat i skarpt, det är liksom marklinjen. Och så ritar jag i en väldigt svag mittlinje också. För det är där som hästens kropp ska liksom ritas in hela tiden. För att hästarna ska vara i samma storlek. Och för att de inte ska hoppa väldigt mycket upp och ner mellan de olika rutorna. Ska vi se sen hur det blir om man liksom sätter de här små teckningarna som vi gjort efter varandra och se om det faktiskt ser ut som en häst som galopperar. Och det här har jag snabbat upp ganska mycket bara för att visa att jag har gjort det här. Så här gör jag det, men man får bestämma lite själv hur man vill göra. Nu ska vi rita en häst som galopperar. Och ni vet hur det brukar gå till. Här jag ritar en häst. 2 ringar som är kroppen, framdelen och bakdelen. Och så 2 ringar som är huvudet. Och som ni ser här så låter jag mitten på linjen vara längs med den här svaga mittlinjen som jag har ritat. Då vet jag att hästen kommer liksom, ligga längs med den linjen. Och så ritar jag ut benen här. Ni ser att ett ben, det som är längst mot läsaren, längst mot dig, tittaren. Det benet går till mitten av den här cirkeln. Medan det bortre benet, det som vi ser minst av, det börjar på ytterkanten av den här ringen som jag har ritat. Bara för att det ska vara väldigt noggrant nu med vilket ben som är det bakre och vilket som är det främre. Alltså längst mot läsaren och vilket som är längst bort från läsaren. Och här ser ni, jag har ritat in någon sån streck och nu när jag är nöjd med dem så sätter jag in konturerna på benen. Och här är hästen i det läget att det är 2 ben som är i marken. De båda bakbenen är i marken nu. Och de 2 främre benen, de är uppe i luften. Så, där har vi dem. Och jag ritar inte supernoggrant just nu. Huvudsaken just nu är att få in känslan av att hästen springer. Och jag tror att jag har lyckats här. Det hjälper om man tittar på hästar som springer förstås. Om man hittar foton, för det är svårt att hänga med när man ser videos av hästar. Så man får se stillbilder. Och så finns det, ibland så kan man hitta ganska bra gångartsscheman som finns på internet om man googlar efter det. Och så ritar jag i de båda bortre benen, bara för att ni ska se vilka som är det. För det är ganska lätt att blanda ihop dem så att man helt plötsligt byter. Så att det är ben som är längst mot läsaren. Att man liksom sätter det längst bak. Och nu kommer vi till häst nummer 2 här. Och det börjar ju likadant. När man ska göra en så här schema så hjälper det om man kan försöka skissa upp sin häst ganska snabbt. Man ska ju rita det flera gånger. Och då är det bra om man kan försöka att liksom få in en metod där man kan rita ganska snabbt. Och jag gör likadant här. Det är ben som är längst mot läsaren. Det går från mitten av cirkeln. Och nu är det helt utsträckt. Den har liksom böjt benet och nu sträcker ut det. Och det andra frambenet, det bortre, det har satts ner i marken. Och sen har vi det närmsta bakbenet. Det är också i marken, men hästen har vägt framåt lite. Så det vänstra bakbenet, det bortre, det har lyft från marken nu. Och så ritar vi huvudet och halsen. Precis på samma sätt som den första hästen. Jag kanske inte alltid tar allting i exakt samma ordning. Men det gör ingenting. Man får välja själv vad man har
har lust med. Så ibland så ritar jag i huvudet först och ibland så fyller jag i konturen på benen först. Jag har faktiskt ingen så här supersatt regel för det. För att när man ritar då får man ta det som man tycker är roligast först. Och det kan variera. Så där ritar jag i dem. Och eftersom jag skissar nu då, testa lite grann och få in känslan, så behöver jag inte rita in så jättemycket detaljer här än så länge. Svansen är viktig att tänka på. När hästen är så här utsträckt som den är nu, då är svansen också utsträckt. För svansen är som en förlängning av ryggraden, så den liksom flyter bakåt, plus att det går ganska fort. Så den är väldigt utsträckt just nu. Därför tar den upp nästan hela längden på den här lilla rutan som jag har ritat. Och det är inte alltid det är så. Så att hästen kommer variera lite grann i höjd och sådär. Men jag vill ha kroppen ändå vid den här mittlinjen. Så, nu kommer vi till häst nummer 3. Där ritar vi in, ni vet hur det går till, cirklarna först och ritar ut mitten. Och ni kanske ser här nu att de är inte perfekt runda, mina cirklar. Utan det är på ett ungefär, man skissar upp och så får man det på ett ungefär lika stort så räcker det. Där ritar vi ut benen. Får jag tänka på var är benen nu? Då är det ben som är närmst läsaren. Det är nedsatt i marken nu. För den är sträckt ut det. Och sen sätter man ner det. Och samtidigt så det bortre frambenet då. Det lyfts upp. Det har ju varit i marken och så. Nu är det upplyft och böjt. Och så kommer vi till bakbenen då. Det som är främst mot läsaren. Det har varit i marken och så har hästen vägt framåt, så att nu har hästen lyft upp benet och så böjer det. Och sen böjer det även på det bortre frambenet, så båda bakbenen de är i luften. Där har jag ritat in cirklarna för huvudet. Jag gjorde lite fel och fick sudda, men därför blev det ett litet klipp där. Där så ritar vi in kroppen. Här. Ibland måste man vässa pennan. Så. Och ibland får man stanna upp och tänka, har jag gjort rätt nu med benen så att jag inte har bytt plats på dem? Och så ta det lugnt, men gör ändå ganska snabba skisser. För att skulle det vara så att du råkar ha satt dem fel nu, så att du har bytt plats på benen. Och så har du ritat in jättemycket detaljer. Då har du gjort allt det jobbet förgäves. Så försök att bara skissa. Och sen titta på bilden. Har jag gjort rätt nu? Nu ritar jag svansen lite lägre. Om ni ser nu på hela ryggen och benen så drar den ju liksom ihop benen. Hästen är inte så utsträckt. Och då följer svansen med. Den liksom drar liksom ihop hela kroppen. Och rundar upp ryggen lite grann. Så då följer svansen med och dras in lite grann mot kroppen. Så där. Det var häst nummer 3. Och nu ska vi rita den sista hästen. Häst nummer 4. Och jag har mina linjer. Jag ritar in mina cirklar. Sätter in mina kryss. Ni ser, det är väldigt mycket repetition. Det är jättebra. Man får sin övning genom att man försöker rita samma sak många, många gånger. För första gångerna så är det lite obekvämt och sådär. Nu har vi inte hästen som vi ritade nyss precis bredvid. Så får vi försöka komma ihåg hur den såg ut. Men i alla fall, den lyfter upp båda frambenen nu. Och det bakben som är längst mot läsaren. Det är böjs upp och framåt. Och det bortre, det är precis på väg att sättas ner i marken. Det är många ben att hålla reda på. Och riktningar och hur de böjs och sådär. Så, har vi ryggen där. Och som ni ser så, hästen drar ju ihop sig. Alla fyra benen är liksom riktade nästan mot varandra. Så ryggen är lite ihopdragen också. Så. Hovarna kan vara lite klurigt att rita. Det är alltid klurigt att rita. Ibland så får man liksom bara klämma dit dem och så får man se om det blir rätt riktning på dem.
Det är precis som människa händer. Att det kan vara lite klurigt. Hur ofta man än har ritat om så kan det kännas lite obekvämt. Och blir lite fel. Så. Och så det bakre benet där. Eller det bortre benet. Får bli lite mörkare. Och så tar vi bakbenen också. Så. Och så magen. Och så ritar vi det bortre bakbenet också. Och det är precis att den liksom sätter ner tån. Yttre spetsen av hoven i marken. Och sen svansen då. Den som är ganska ihopdragen mot kroppen. För att den drar ihop hela kroppen och ryggen. Så. Alldeles strax ska jag testa att sätta ihop de här fyra bilderna. Och så ska vi se om det blir en bra animation av de här. Då ska vi se. Där sätter vi ihop dem. Blir det bra? Ja, det ser ut som att hästen galopperar. Yay! En sån här animation kan du också göra. Om du ritar flera hästar på rad, så som jag har gjort nu. Och så kan du göra en GIF av dem eller sätta ihop dem i ett videoprogram och se hästen galoppera sen. Visa gärna hur det har blivit och prenumerera jättegärna på kanalen. Du får supergärna skriva någonting snällt i kommentarerna om hur det har gått för dig. Och ge förslag på vad vi ska rita nästa gång.